Figuren visar grafen till funktionen y är lika med f av x. Vilken lösning har f av x är lika med 0? Det betyder y är lika med 0. Vad blir det? X. Så om vi tittar på, vad hittar vi då? Då hittar vi i x-axeln. Där är det. Så när x är 2, den punkten menade jag är 2 och 0. Så när x är 2, y är 0. Okej. F av x är större än 1. Det betyder y är större än 1. Så om jag skulle leta efter y är lika med 1 först då. Då är det 4 jag pratar om. Och sen går jag upp. Så, därför är det större. Som jag, om man tittar på linjen här, den går upp också. Går upp också så här. Det betyder att när min x eller y går upp, min x också blir större. Så det betyder är det x är större än 4. Därför vi pratade om 4 innan. Okej, då är vi f av x är mindre än 0, så har vi y är mindre än 0. Så vi ska titta på den punkten när y är lika med 0. Så ser jag att jag ska vara mindre, så jag ska gå ner, betyder det. Om vi tittar på linjen, där går ner också, det hållet. Det betyder att även min x också går ner. Det betyder har jag x mindre än 2. Vi pratade om 2an där. X är 2an. Okej. F av x är lika med 5 minus x. Jag har förberett lite så att vi ser. Alltså den här linjen är en annan funktion. Nu ska vi titta på 5 minus x. Om jag skulle titta på att det är 5. Jag har ju 4 där. Och jag har 5 kanske någonstans där. Så om jag skulle gå ner ett steg ett steg höger. Därför att den här, jag har m som är 5 och k är negativ 1. Vad betyder den att jag ska ett steg till höger men jag ska gå ner ett steg. Så steg höger, ner. Som du ser nu, så hamnar jag någonstans där. Då är det x är lika med 4.